kör vi det här vårdpaketet då. Sjuksköterskorna går på knäna. Professorer på Karolinska är inte vad de utger sig för att vara. Vad händer med den lilla människan i den här karusellen? Vi har vänt oss till ordföranden i SPYO, Sveriges patienters yrkesorganisation, Henrik Dorsin. Bra, it's a wrap. Det var topp. Jag är inte med i bild va nu, Järven. Ja, hej kära tittare, här sitter jag lite stasad, eller blir stasad som det heter. Maggan, ska du ta och berätta för tittarna här vad det är du gör då? Ja, jag sätter den infört så du ska få medicin intravenöst. Exakt, så vi ska få den där lilla kicken som är så trevlig, vet ni. Svensk sjukvård är världsbäst, så jävla bra alltså. Jag menar, speciellt Skövde lasarett. Tack ska du ha, Maggan, tack. Häng med här. Tjena, Ronny! Look who's here! Snälla Henrik! Ja, men det här är alltså Ronny Eriksson, vice ordföranden i SPYO. Du snälla, jag har precis opererat tolvfingertarmen. Men vänta lite nu, ska vi bara ta och skruva upp lite på dormikummet här borta, vet ni. Så kommer du få slappna av lite grann. Ja men titta, Ronny! Ronny! Såja. Nej men nu får vi ta och vänna på det så att du får fria luftläger och blivna med här. Sådär. Ronny! Va fan? Nu får vi kolla om du har... Titta, två naloxon, det kan ju inte bli bättre. Det här kommer sättas fart, vet du. En för mamma, det. Och så tar du en för pappa också, lite vatten så. Det här kommer att uppnå full effekt ganska fort. Ronny! Så! Fan, lugna ner dig, det finns andra patienter. Ronny, nu får du ta lugna ner dig. Alltså, det här går inte. Kära tittare, missa nu inte nästa avsnitt då vi kommer att besöka förlossningsavdelen för att prova den underbara lustgasens fördelar. Bra, så det är jättebra, Ronny. Så